Det är ju alltså Suominen och Littmannen och Suominen på slutet inblandade. De har stark högersida, Kinnunen, Janne Lind, heter han Lindberg, ja, och som målgörande Suominen. Jag tycker faktiskt stundtals att Finland spelat bättre än vad Sverige gjort. Det gjorde de ett bra tag här. Och då så hörde jag att du sa, Ronald, bland annat att svenskarna gör för svåra saker. Det kanske man gör, Stefan, i sådana lägen. Alla vill åstadkomma någonting när man är pressad. Ja, men vi har... Där kommer den. På den springen Henke Larsson där borta och Martin Dahlin. Här vände Martin bort en spelare så fick han in bollen. Precis i ögonblick när målvakten inte gillar det, har ju känns lag. Ja, han gör exakt samma fint som man gör mot Bulgarien. Fintar bort backen och lägger den i bort. Han kör ju samma skottfint här nu med vänster. Fintar ner backen. Det var väl Erikssons boll där? Ja, det var Erikssons boll. Kolla skottfint först. Han lägger den bort. Han beundrar sig för balans i alla de där lägena också. Han vet vad målet är. Ja, men det är också exempel tredje målet här, att han har balansen och styrkan och snabbheten på första meterna. Ettan alltså. 2-1 kommer på en annan långboll bakifrån och det är Henke Larsson som hänger på den från Roland Nilsson och där har Anders Limpar. Här är Dahlin framme och oroar målvakten som inte får iväg bollen längre än till Henke Larsson. Ja, det är väl Henkes mål tycker jag. Han jobbar bra innan, sen kommer Limpan få mycket bra inlägg då, men... Ja, det är inte lätt att komma in i matchen när man hänger där uppe bland segerletande finländare. Dahlin är där. Ja. Och Larsson är där. Ja. Då har vi 2-1. Hastigt och lustigt. På 5 minuter skedde det där. Nej, på 12 minuter skedde det där. Och så strax före paus så får... Det är en fin frispark mycket riktigt och så är ju Dahlin oerhört snabb och segersugen villig. Ja, det är starkt alltså. Man får beundran för det. Men han är alltid spelar ingen. Att styrka ger snabbhet. Fick jag in den på dig också. Ja, precis. Peter igen. Tillfälle tillbaka på sin ursprungliga position. Bra inlägg. Där är Littmannen! Oh! Nej, det är 3-2! Nej. Är Littmannen på den bollen? Ja, visst är han det. Eller är det så att det är Peter som gör mål? Det klickar i samarbetet mellan K-Mark och Ljung och Ravelli i det här läget. Här är K-Mark. Ja, jag tror att han är på med hårstrå. Ja, eller så är det så att det är Peter Jä som gör sitt första landslagsmål i sin 75:e landskamp.